Hej! Ja, här sitter jag och väljer ut de bilder och videoklipp som jag ska ha nu till det här avsnittet. Den stora frågan är, hann jag klart med Järpen i maj eller? Ja, hej och välkommen till Kents H0 och det är jag som är Kent Berger. Det blev ett ganska långt avbrott nu. Jag hade ju inte tänkt att det skulle bli så egentligen. Därför att jag lovade ju att jag skulle göra en film till maj, men det hände saker som gjorde att det inte var möjligt. Jag har inte legat på soffan för det. Jag har gjort en hel del saker och jag ska ju som vanligt visa vad jag har gjort och så då. Lite senare, men jag ska först förklara till varför det har tagit så lång tid från april och fram till nu och ingen film. Så här är det. Det hände två saker faktiskt. Den ena saken var att min mor gick bort i början på maj. Och vi står varandra ganska nära i våran familj. Så det blev ganska kännbart. Sen kom vi till den andra delen i problemet. Och det var att jag sitter och ska göra det sista planeringen för Järpens stationsområde. Och kommer då fram till att jag vill faktiskt ha ett 50 spår av flera olika anledningar. Men en av anledningarna ska du få se här. Det här är ju den spårplan jag har visat tidigare. Vi har ankommande ifrån Östersund och sen har vi spår 1 här. Och spår 1 är att betrakta som huvudspår. Och det är också det här spåret som kommer att användas mest, kan jag tänka mig, av den trafiken som kommer att gå igenom. Alltså som ska vidare till Storlien och Trondheim. Även nattåget till Storlien kommer att gå den här vägen och stanna här. Och ifrån det nattåget så vill jag växla av ett par vagnar, liggvagn och en sovvagn. Och problemet jag har nu, det är ju att jag har ingenstans att ställa dem. Jag väljer ju att ställa här, eller så väljer jag ställa här, eller så väljer jag ställa här. De kommer alltid att bli i vägen. Så att efter mycket funderande så har jag nu konstaterat att jag behöver ett 50 spår. Jag behöver en lösning, för jag vill ju ha de där två vagnarna i närheten av stationen helst. Så att man kan enkelt kliva av dem när man har vaknat på morgonen och eventuellt välja då rälsbussen till Huså då, eller buss kanske det är. Så att det som har hänt, det är att jag i sista sekund som vanligt så bestämde jag mig att lösa det här problemet. För det är ett problem. Jag ser det som ett problem att jag vill inte börja och fortsätta bygga det här förrän jag har löst det här problemet. Så det fick bli så här. Jag la till ett 50 spår. Sen om det här kommer att heta spår 1 eller inte framöver, det vet jag inte. Dessutom var jag tvungen att flytta stationshuset en bit. Det gör inte så himla mycket faktiskt. Men ja, jag vill ju ha stationshuset emot spår 1 i vilket fall, så att avståndet ner till nästa nivå då inte blir så kort. Jag vill ju få plats med en väg här, har jag ju pratat om förut. Så att det fick bli den här lösningen istället. Och det här är ju inte så tokigt, för att det här innebär ju att jag kan ställa av de här två sovvagnarna på det här spåret. Och sen så skulle det kunna vara på det här viset att det kommer en spårvagn. Nej, inte spårvagn, men rälsbuss då. Kommer och hämtar upp folk. Och den rälsbussen kan ju också ställa sig här. Förmodligen får plats alltihopa på det här lilla korta ytan då. Så att, och dessutom då så fick jag ju också flytta de här godsmagasinen. De stod ju här förutom ett eget litet stickspår, men nu får de stå här istället. Så att här kan det ju vara att det blir ockuperat ibland med
godsvagnar och så då. Men när det inte är det, ja men då kan det ju vara så att ett tåg kan ta den här vägen lika gärna och in om det är ett kortare tåg, som till exempel en rälsbuss. Så att, jag tänker göra på det här viset. Dessutom så har jag ju lagt till en grej till här. Jag har ju lagt till 2 stycken stickspår och en ny kurvväxel som jag inte hade förut då. Ja, den här också har ju tillkommit. Jag hade ju en yta här och jag vill ju ha så mycket avställningsmöjligheter som möjligt, både lok och vagnar faktiskt. Så att, ja, det fick bli några extra växlar och lite mer spår. Så att, men det är bara att sätta igång och bygga nu då.
Jo då, det blev ju gjort. Järpen är i stort sett klar. Och jag är väldigt nöjd med den. Det har varit mer egentligen, bättre än vad jag hade förväntat mig. Och i och med det så fick jag lite blodad tand såklart. Så att jag tänker så här att ifrån Mattmar då, som är nivån under, så vill jag ju ha en förbindelse upp till Järpen såklart. Och det är ju den här lilla helixen. Ja, jag tog och gjorde den också. Men den är ju kanske inte gjord på det viset man hade önskat sig alla gånger. Det skulle ju vara kanske lite mer precision och hela den biten. Men den blev riktigt bra och jag är nöjd med den. Och sen kan ju de som tittar på det här säga så här, ja men så där bygger man inte en helix. Nej, det kanske man inte gör, men jag gjorde det och det varit jättebra den här gången. Men jag kan säga det att den rätta helixen, den stora helixen, den kommer att göras på lite annorlunda vis faktiskt. Där krävs det lite mer. Så är det bara. Där är fundamentet klart till helixen. Det fyrkantiga hålet är ju en inspektionshål för att vi ska kunna komma åt helixen inifrån sen. Ja, nu är det dags att bygga själva spiralen.
även den är ju klar nu då. Min lilla Helix. Vi ska ju naturligtvis prova ett tåg. Att ett tåg får köra upp för den som vi ser att den fungerar och så där också. Så vi ska väl ta och avsluta med det. Och ja, jag har inte så mycket mer att visa och säga just nu, utan jag säger då hej så länge till nästa gång vi ses. Och tack för att du ville titta.